Rap life. Tjena. Läget? Fin jacka jag har. Jag mår bra. Och du har kaffe. Jag tänkte att jag precis diskat en kopp till dig faktiskt. Ja, det är sant. Men det behövs inte då. Jag tror vi börjar med det. Det blev lite bättre för det blev så större kontrast mellan den här. Alltså när refrängen kom in så blev det liksom mer effektfullt. Ja. Jag tycker inte den ska behövas i din faktiskt. Men jag tycker mer på Herbert. Han behövde bara en liten grej inte. Den kändes som att han har jag har ju bara den där ändringen i slutet på min vers som jag vill göra. Ja, men vi ska kika lite på hela skit. Äta min lilla macka. Med. Ja, men gör det. Jävla svennig macka alltså. Okej. Okay. Åh shit, den luktar Finlandsbåten. Den har ingen namn än. Den har går under namn, arbets... titeln regnet. Det var ganska bra. Ja. Men vi tar några till då. Ja. Hej, vad gör ni? Jag försöker göra klart en låt som vi gjorde på slottet. Ja, den som, lugna. Den lugna. Ansiktet. Oh, ja. Herbert hade bedövning i hela ansiktet för han har borrat i en tand. Så. Släng dit kardan. Var det nice när du fick alla sprutorna in på köttet? Nej, det var inte något farligt. Jag tycker inte heller det är märkligt. Speciellt inte andra gånger. Det är bara ett stappat. Tillsammans hand i hand. Så bruna, så bruna. De är och alla tre. Går inte till ögon. Och hattarna på sin. En blomstertid nu kommer. Med oss så vägen stor. Du nalkas ljuva sommar. Där gräs och gröda jord. Det kommer ju en The Blomstertid version. Och The Pepparkaks version. The Pepparkaks version.